Så spännande att få sitt hår klippt av dig. Ja, jag tycker bara det är spännande att klippa någon. Vad hade du tänkt? Jag har tänkt att klippa en lugg. Ovanför ögat, precis, eller? Ja, precis. Jag måste bara kolla först hur lång den är. Den var ganska lång. Jag trodde inte den skulle vara så här lång. Men det är kul att jag får klippa något i alla fall. Ja, det blir ju en del. Ja, det blir en del. Hur kommer det sig att du vill utbilda dig till frisör? Alltså jag vet inte. Precis innan vi skulle välja, då så var jag lite så här. Jag visste inte exakt vad jag ville välja. Det stod mellan mode och design och frisör. Och sen så tror jag var det media också. Men sen så kände jag bara att det kändes bäst med frisör. För jag har alltid gillat att hålla på med hår. Och jag älskar att fixa mina småsyskon och sådär. Hur länge har du utbildat dig? Jag har faktiskt precis börjat. Jag började i höst. Så jag har gått i ett halvår. Man tror att det ska vara så fruktansvärt lätt. Mm. Och sen när man väl börjar så är det massor med svåra grejer man ska lära sig. Hur man ska hålla saxen och kammen och allting. Det är mycket svårare än man tror. Det är ju ganska känsligt med håret liksom. Alltså jag är jätterädd om mitt hår och skulle verkligen inte vilja att någon skulle bara klippa av det. För att när det väl är avklippt så är det ju liksom kört kan man säga. Så inte för att skrämma upp dig men det är ju lite så. Är du börjat klippa nu? Nu börjar jag. Men du behöver inga så här extensions eller extra hår? Nej, faktiskt inte. Det är det som är rätt så skönt. Jag har bara mitt hår. Så det är rätt skönt. Jag behöver inget sånt. Så, då har vi gjort guiden och då ska jag fortsätta göra resten. Mm. Hinner du med något annat än att gå i skolan och jobba på din artistkarriär? Ja, jag dansar en gång i veckan. Och sen så streetdance. Och sen så brukar jag och min kompis simma en gång i veckan också. Så har jag och min pappa börjat spela tennis också en gång i veckan. Men gud, det hinner du med. Jo, men jag hinner jättebra. Alltså, musiken tar inte så mycket tid som man kan tro. Utan det är på helgerna ibland och sen så någon enstaka dag att få ta ledigt. Men annars är jag i skolan varje dag som alla andra. Skriver du några egna låtar? Ja, alltså jag har ju gjort lite för kul. Alltså jag har skrivit lite olika, vad ska man säga. Först ibland jag skriver bara text och ibland så spelar jag in så här melodier. Så jag gör väldigt mycket på min telefon att jag spelar in grejer som jag kommer på. Bara för att det är jättekul att ha sen. Jag har inte en helt färdig låt än men jag har lite så här små halvfärdiga låtar. Så det skulle vara jättekul om jag blir färdig med någon låt någon gång. Och kanske spela in den och kanske ha med på någon skiva någon gång skulle vara rätt kul. Du är ju en väldigt social och glad person, upplever jag dig som. Ja, tack så mycket. Händer det att du blir så här riktigt förbannad? Och... Ja, men det är klart det händer ibland att man blir lite så här... Alla har ju dåliga dagar och så. Det värsta jag vet är när man håller på med ett projekt i skolan. Och så har man skrivit 4 A4-papper på Word eller någonting på datorn. Och så helt plötsligt så bara stängs allting ner. Då kan jag bli sur för att då så har jag glömt att spara och så här och allting. Så bara försvinner allting. Då kan jag bli lite förbannad på datorn. För det är en sån där grej som har hänt mig många gånger som inte är så kul. Är du så här disciplinerad i skolan och pluggar mycket och sådär? Ja, jag har alltid gillat skolan väldigt mycket. Mina favoritämnen har ju varit idrott och svenska och matte. Så jag har ju kvar alla de favoriterna. Matte också? Ja, jag har alltid gillat matte. Ja, men jag har alltid gillat matte faktiskt. Har du några tips till mig nu då, hur jag ska vårda min lugg och styla mitt hår? Det är lätt att det flyger upp så här små hår och sånt. Så antingen så har man, om man har någon glansmedel så tar man bara en liten klick och så tar man ut över hela, så här, knugga ut det. Och så gör man bara så här precis ovanför. Då får man ner alla de här små grejerna som sticker upp. Och det är hemligheten. Ja. Det ser nästan ut som att jag har peruk så välklippt är det. Nej. Det är jättefint. Jag var väldigt så här prydligt lagt nu. Du kommer bli en väldigt duktig frisör. Tusen tack för klippningen. Ja, varsågod. Det är snyggt. Ja. Känner du dig som en ny kvinna? Jag känner mig också som en ny kvinna.